God dagens och välkomna tillbaka till Låt dem att spela Fallout 1 med mig Andreas från Öppet husgruppen. Och jag börjar med att säga direkt, jag är skittrött och ska försöka ta mig igenom det här halvtimmen på ett hyggligt bra sätt. Vi ska avsluta Junktown med att besöka The Crash House Hotel. Och det vi behöver göra nu, det är att vi behöver spara spelet faktiskt. Vi ska spara här på temp. Det blir bäst så. Sådär. Och vi ska se till... it's late. Okej. Okay. Vi väntar ett tag då. Till morgonen, eller vad är klockan nu? 05. Okej. Två timmar borde vara helt okej. Okay. Tjena! Okej, okay, det funkar inte. Två timmar till. Nu är ni vakna. Sluta, kom igen då. Fem timmar. Kanske inte kan checka in förrän efter 12, vet jag. Där ja. Welcome to the Crash House. How can I help you, stranger? Vet vad? Jag vill sova. Jag stod inte alls här utanför en hel natt och väntade på att jag skulle kunna få gå lägga mig. Okej. Okay. Jag kan hyra ut ett rum till dig. $25 per dag. Det står dollar, men det är ju caps, det vet vi. Och en vecka... en natt räcker åt väl. Okej, okay, tack så mycket. Rum nummer ett, följ mig. Perfekt. Ja. Till Simon. Och nu har vi... borde vi ha ett problem här. Vi provar ett nytt ställe att spara på. Vi ska klara av som sagt den sista biten här i Junktown. Och tack god gud att du är här. Är det någon galning som håller Cynthia? Okej. Han hotar med att döda henne. Ni måste hjälpa henne. Eller vi måste hjälpa någon utav oss. Okej. Okej. Jag ska se vad jag kan göra. Det här är lite trixigt. Jag tror att jag kommer vara tillräckligt duktig för att klara av det här. Vi provar att prata med honom. Tjena. Okej. Okay. Om du kommer närmare så dödar jag henne. Svär på. Vet du vad? Vi provar med att säga att det behövs inte ta till våld. Kan prata om det här. Vilken värld lever du i? Här ute är den riktiga världen. Blodet flyter, mannen. Blodet flyter. Och det kommer att rinna över. Över det här rummet. Och om du inte går ut härifrån. Okej, okay, vi kan prata igenom det här. Vad kan jag göra för att hjälpa dig? Vem säger att jag behöver hjälp? Du behöver det. Du hotar den här kvinnan. Du ber om hjälp. Jag kan hjälpa. Jag behöver tänka på det. Ge mig en stund. Okej. Okay. Jag undrar om jag behöver vänta länge. Vi väntar 10 minuter. Vad sägs om nu då? För tidigt. Okej, okay, då behöver jag om det här. Vi provar igen. Ja. Jag ska prova, kolla. Jag ska försöka rädda gisslan här. Tjena. Vi kan prata igenom det här. Okej. Okay. Vi provar med honom 30 minuter. Tjena. Okej, okay, direkt det.
Jag vill inte skada henne, men jag kommer göra det. Varför vill du göra det då? Hon skrattar åt mig. De skrattar åt mig allihop. Jag ska få dem att betala för det. Det lovar jag. Okej, jag litar på det. Vi kan arbeta oss igenom det här, okej? Ja, du låter ju som en okej tjej. Ingen som har velat hjälpa mig förut. Jag tror vi kan prata lite mer. Okej. Jag var tvungen att gå runt dig för att komma ut. Okej. Prova igen. Som sagt. Det här kan man behöva göra några gånger. Jag vet dock att jag är rätt säker på att jag har tillräckligt bra med speech och så för att klara det, och intelligens. Så att det borde gå bra. Okej. Vi väntar i 30 minuter. Jag provar med att spara nu. Nej, vi tar det. Okej. Tjena. Okej. Tack. Prova igen. 30 minuter. Spara. Okej, hur fortsätter vi? Berätta du för mig. Det är du som bestämmer. Okej, jag vill ha pengar. Och jag vill komma iväg härifrån. Lugnt stilla. Ingen följer efter mig. Okej. Okej, men du måste låta flickan gå först. Lita lite på mig så litar jag på dig. Jag gillar inte det. Vad säger att du inte skjuter mig bara när jag går ut härifrån? Det är ingenting. Du får bara tro på vad jag säger. Okej, vi får se vad som händer, eller hur? Ja, du $100. Ha en bra dag. Woo, det gick bra. Tjena Cynthia. Vi tjänade 1000 experience points på det här. Det går att lösa det på lite annat sätt, men det här är max vad du kan få. Okej, tack så mycket för det du gjorde. Det är ingen som har tagit hand om mig tidigare på det sättet. Och igen, vi kan vara lite snuskiga och be och säga till att vi kan ta hand om dig ordentligt efteråt. Men vi säger bara att varsågod, helt okej. Vem var din boss? Gizmo, han finns inte mer, tjejen. Han finns inte mer. Okej, det var det. Vi pratar lite med hotellägaren, får se vad hon säger. Tack så mycket. Okej, får en natt till om jag vill det. Men det tänker jag inte utnyttja den här gången. Varför skulle jag vilja gå och lägga mig och sova just nu igen? Nej. Kan vi prata med henne igen? Nej. Sådär. Okej. Jag kan genast nu säga, för det slog mig faktiskt en sak, att jag har botchat en mini-quest här som jag kunde ha fixat lite pengar på. Mycket tack vare att jag tror att jag tog mig an Skulls redan från början. Innan jag gick och pratade med en viss person. Om ni kommer ihåg den här tjejen som jobbade på The Scumpit Bar, som dog lite oturligt när vi hade en liten konfrontation. Så, just det, jag glömde bort det helt en sak. Finns det något här kanske vi vill ha? Nej. Nej, antagligen inte. Jag är säker på att det inte finns någonting här. Men hon dog i alla fall under den här skottlossningen. Och hade vi kunnat prata med henne, hade vi kunnat snacka med hennes pojkvän. Som fightas här borta. Kom in i rummet så jag kan gå ut. Tack. Och vi hade kunnat tjäna lite XP på att få dem att sluta och boxas, tror jag. Och rädda deras förhållande.
Men det kan ni tänka på. Och sen så rekommenderar jag för er som spelar igenom det att gå in och kolla in vad som finns hos Doc Morbid. Jag tänker inte göra det. Jag hoppar helt enkelt över den biten här. Och ska vi se. Nu ska vi ge oss av. Finns det någonting annat för Lars att säga här? Jag tror han heter Lars. Youngtown is a little bit safer now. Tack så mycket. Vet du vad? Reputation general. Okej. Helt okej. Vad måste jag säga? Status i Youngtown. Klart av det mesta. Helt okej. Shady Sands. Vi klarar med de bitarna där. Wall 13. Vi måste hitta Watership. Vi har 117 dagar kvar. Än så länge inga problem. Så. Det var det. Nu sticker vi härifrån. Jag tror ärligt talat att jag inte har något mer som jag vill sälja och köpa. Ja, jag kan gå bort och kolla här förresten. Killian Darkwaters. Låt oss prova på att trada lite. Innan vi sticker helt och hållet från det här stället. Det är lika bra det. För nu ska vi nämligen ner till The Hub. Och där finns det prylar kan jag säga. Och det finns en hel del att göra också. Tjena. Vi går och kollar på det här bordet får vi se. Can I help you? Absolut. Ammunition är ju alltid välkommet. Har du med? Du har nog restockat lite här kanske. Eller? Geiger counter. Inte helt fel. Rep. Det. Vad har jag här? 320 kostar 800. Det är lite väl häftigt. En pistol också. 290. Okej. Jag skulle kunna slänga in en sån till. 540. Och då slår vi in. Sådär. Capsalt bara ha. Så. Prova lite till. Får vi se vad han har på de andra borden. Can I help you? Absolut. Lite mer ammunition. Stims. Det var lugnt där. Har jag någonting så kan... Dusty box och som sort. Jag tror det är typ mat eller någonting där stilen. $20. Inte mycket kommer. Den där pistolen ska jag inte sälja för den är baske med min. Den där är ju inte heller så bra egentligen. Och det där blir inte så bra heller. Just inte det. Vi ska se. I en här. Stil. På dig. Jag har något. Kom igen. Som vi kan använda oss av. Ja, vi har mer rustning och så vidare. Men vi har inte några små prylar. Jag skulle behöva lite mindre prylar faktiskt. Du har ju lite. Sånt där. Alltid dumt. Det är inte dumt det. Alltid dumt, ska jag inte säga. Det är inte dumt. Så. Något sånt där också. En sån... tända, jag tror inte vi någonsin kommer använda den. Och får inte ta den också. Den kunde jag inte. Ta. Då ska vi se. Can I help you? Ja, absolut. Så prova och se om vi har någonting. Så vi kan slänga över till dig. Jag vill köpa de där prylarna av dig, förstår du. Inte värt mycket alls. Det är 135. Blä. 155. 13. 173. Okej. Okay. Jag skulle kunna slänga lite caps bara för att jämna ut det här för att få grejerna. Vilket är helt okej att göra egentligen.
Jag har en del. Kan man ju lugnt säga. Nej, en keps för lite. Så, förlåt. Räknade helt fel där. Så. Offer. Bra. Vi kollar sista bordet också innan vi sticker ifrån. Can I help you? Absolut. Igen, vi kollar. Pistol och vapen på det sättet behöver vi inte ha. Nej. Nej, tack egentligen. Och du har ingenting sådär som du har inte massor av pengar heller, så att det blir bra så. Sådär. Vi sticker vidare mot nya djärva mål. Ut ur Junktown. Kommer nog inte att återvända hit på ett bra tag, tror inte jag. Ladda om när vi har tillfälle. Ska jag flytta över lite ammunition, tror jag, till dig. På det sättet. Kan du ta den så får du gärna göra det. Sådär. Men en sak vi ska göra faktiskt se nu, innan vi sticker vidare. Och vi ska utnyttja den här boken här. Guns and Bullets. Vi har alltså smågräns 103, begräns 20. You learn nothing new. Okej, vi lär oss ingenting nytt. För vi hade redan rätt så högt i smågräns. Så vi låter det vara så. Jag tror inte vi kommer lära oss någonting annat. Sådär, då ska vi se. Som ni ser så kan vi gå upp till lite nya ställen här. Boneyard har vi någonstans som heter The Brotherhood, men vi ska se av till The Hub. Okej. Här verkar det finnas lite water merchants eller någonting. Caravan drivers. Ah! Okej, nu kan jag hjälpa dig. Vad gör ni här ute vid den här tiden på dygnet? Vi är en säkerhetsvakt. Anlitar av handelsmännen som äger sakerna i de här vagnarna. Farligt jobb, men det betalar sig bra. Okej. Vad är karavanerna? Det är karavanerna som jag vaktar. Okej. Handelsmännen fraktar varor över alla, till alla håll över The Wastelands. Till Junktown, The Brotherhood, Shade Sands och flera andra ställen. Okej. Det här ser ut som en karavan jag sett tidigare. Ja, det kan du säga. Efter ett tag så ser alla likadana ut. Men jag tror inte de är det. Okej. Vad kan jag gå för att få ett jobb? Du kan fråga vem som helst i The Hub. Eller så kan du kolla med. Det finns en sån här anslagstavla med olika jobb. Det finns några i The Hub. Okej. Vad är det här för plats egentligen? The Hub är ett handelscenter. Den största stan jag vet. Mm-hmm. What is your trade? En hel del. Okej, vatten behövs det alltså. Okej. Och det vet vi ju. Vet du var det kan finnas ett vattenskip? Ett vattenskip? Ja, alla hur talas om. Okej. Bla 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 bla. Tack så mycket. Hej då. Jag tror inte det finns något mer prata med dig om.
Hello, Mr. Caravan Drivers, Caravan Drivers. Vad är det för någon? Oh, police officer. Tjena, kan jag prata med dig? Okej. Inget vapen. Okej. Main road. Vi gör helt enkelt en lov och kollar in varenda ställe vi kan hitta här. Och se om det finns något kul. Eller någonting vi kan helt enkelt stjäla. Försvinn. Vad är du för någon? Ingen speciell. Bara en polis av något slag. Vad har vi här? Upp, där var det. Police officer. Här kanske är någon. Deputy Fry. Okej, det betyder att han sover antar jag. Vi väntar till nästa dag. Until the morning. Och nästa timme. Det blir bra. Så. Nu. Jag tror han går ut här nu så att springer vi förbi honom. Ska vi se. Där kom han. Han gick in av vägen. Vart är du på väg? Där. Okej. Dina polisofficerare så alltså ute hela natten på samma punkt. Du går in och lägger dig. Schysst läge. Stå här bara hela natten. Det är lugnt. Vakta, så går in och sover. Men, kan inte vi få gå och lägga oss? Nej. Okej. Vad är det här för ställe? Jag är Tony Fry. En nykomling. Välkommen till The Hub. Du har nått den största staden vid kusten. Kanske den största staden i hela världen. Vad vet vi? Okej. Kommer du med karavanen? Nej. Det var ju överraskande. Det är ganska tufft där ute. Särskilt med alla karavaner som saknas. Men du är säker nu. Jag aktade bara för The Maltese Falcon. De är ett gäng trubbelmakare. Decker och hans gäng. Okej, vem är Decker? Han äger Maltese Falcon. Håll undan om honom, från honom. Han är inte mer annat än ett modiskt odjur. Men jag får inte arrestera honom för chefen utan att ha bevis. Okej. Vad händer med de här saknade karavanerna? De bara försvinner. Okej. Butch vid Fargo Traders kan erbjuda en belöning om man har information. Okej. Vet du något om en vattenchip? Ja, jag har hört talas om en. Borde egentligen prata med vattenhandelsmän, water merchants. Okej, den borde vi prata med. Kan jag ha lite pengar? Fargo Traders rekommenderar han. Okej. Okay. Det var samma svar där. Bye bye. Då går vi vidare. Ooh, shiny nice armor. Hade jag varit elak så hade jag kanske haft ihjäl honom för det. Men nu är jag inte det. Så att, vad är det här för något? Hej Gunther. Vad kan jag göra för dig? Vad gör du här? Håller mig vid liv. Okej. Okay. Jag tar karavanjobb och jobbar lite som jordbrukare. Okej, okay, något annat. Kan jag få ta ju vapen och ammunition? Okej, okay, jag köper allt från Beth. Bra urval. Ja, men jag letar efter något som är lite mer exotiskt då. Jag tror alltså att det finns någon i Old Town som säljer en del saker med lite mer kick i sig, okej? Okay? Något annat? Kan du berätta lite om The Hub? Inte mycket egentligen.
supplies. Mitch nere vid Maltese Falcon, okej. Okay. Tack så mycket. Det är du så. Försvinner mitt liv, människa. Vad har vi här då? Kul. Någonstans jag kan hitta roliga prylar. Kanske. Nej. Vad är det här då? Det verkar inte vara någon affär. Det verkar inte finnas någon här i alla fall. Kanske finns något kul här. Nej, låg något på golvet där. Det ser ut som det, men... Nej, det såg faktiskt bara ut som det. Så inte det, vi går här ute. Härifrån. Har vi något här då? Farmers. Nej. Ingenting. Jag trodde allt. Vi går ner. Neråt vidare. Okej, market. Det hållet. Nej, fanns det absolut ingenting. Jag kan inte flytta mig längre upp heller. Och det finns ingenting att plocka där. Ah, försvinner jag. General Store. Crimson Caravan. Vi går och ser om vi kan hitta The Water Merchants. Fargo Traders. Och igen, kolla alla sådana här aviga ställen. Det kan vara så att helt plötsligt bara ligger någonting på marken som du vill plocka upp. Dit tror jag inte vill gå än så länge. Tror jag inte. Vad är vatten? Jag har för mig att de är här någonstans. Polis. Jag håller fastnat nu. Ja, då. Ut! Så! Nu spring innan du kommer tillbaka. Guns. Bobs. Iguana bits. Vad kan de vara? Här nere eller där? Ingenting att stjäla där. Någonting här då? Nej. Det är ju en ödemark ju! Där står någon snubbe. Undrar vem du är. Irwin? Vi pratar med Irwin. Nej, jag vill hitta... Ska se. Är det här nere? Vi provar det. Jag tror inte det här. Vi provar för att se var vi hamnar. Jo. Kanske eller också inte. Ja, Water Merchants. Ja, vi är rätt. Här är de. Caravan Driver. Det är inte det jag ska prata med, va? Okej. In här antagligen. Eller här nere. Ser ut som ett lämpligt ställe. Okej, vi sparar en gång bara. För att vara säker om att vi inte gör bort oss helt och hållet. Och så ska vi se vad de har att säga. Vem är chef här egentligen? Master Merchant. Okej, jag bryr mig inte bara att säga. Vi behöver de där på delarna. Okej, förlåt. Vad kan jag hjälpa dig med? Har du ett vattenskip? Vattenskip? Aha. De där gamla valvens vattenreningskontrollskip. Ja, jag tror jag pratar om för hela stan här. När jag säger att det skulle jag jättegärna vilja hitta hem. Utan den ordentliga utrustningen dock är det helt värdelöst. Bara en valv eller möjligtvis i Mekropolis kan du hitta en sån. Varför undrar du? En Mekropolis? Okej. Varför skulle de ha en? Det är bara en gissning. Vi har provat med att starta en karavan. Karavanrutt i Necropolis för en gång. Men de vägrade att handla med oss.
ingen som är vettig eller rätt funtad skulle neka till vatten de här dagarna, nu för tiden, om de inte har en pålitlig resurs att ta ifrån. Jag antar att de har en egen vattenrenare, annars hade de dött ut för länge sedan. Ja, okej. Så vill du att vi ska gå upp, skicka upp vattnet i ditt valv? Nej, tack. Okej, då kan vi inte hjälpa varandra. Och det där var faktiskt viktigt. Vi ska säga nej här. För att annars har jag för mig att... Ja, det blir allmänt otrevligt för valvet, helt enkelt. Jag tror rakt upp och ner att de kan dö. Men det får räcka för idag. Det verkar faktiskt som att vi vet kanske hur vi kan hitta ett vattenskip nu. Necropolis. Men vi är absolut inte klara med allt vad vi har att göra här i The Hub. Så det kommer vi ta nästa gång. Tills dess, ha det så bra, på återhörande. Hej!